Lika säkert som att jultomten kommer på julafton är att Kenny Payne är instruktör på Mariefreds fotbollskollo med vill lirare. Kenny, vad betyder det för dig att komma hit en sommarvecka i Mariefred? Ja, det är jätteroligt. Det är skönt att se de unga spelare växa och ha det roligt framförallt. Så det är lite fotbolltänken med glädjehet, så det är jättebra. När du var i den här åldern själv, var du på några sådana camps när du var ung? Ja, när jag var i London, jag gick till Mirror Soccer School. Så jag fick träffa Teddy Sheringham och Jimmy Carter, de som spelar i Liverpool, United och England. Så det var jätteroligt, jag minns det när jag var ung, så det är skönt att ge det tillbaka. Härligt.